Videoblogg. Sitter jeg ute. Videoblogg. Sitter jeg ute nå. Balkongen. Etter et blokksalad. Kaktus. Blomma. Sitter på balkongen. Etter blokksalad. Videoblogg. Etter blokksalad. Rækker. Jeg har syklet. Jeg har jobbet, ja. Går bare hos en kompis. Jeg var med hos Jenny i går. Vi hadde kul. Hei, Jenny. Vi livet og hadde rolig til hos Jenny i går. Yeah. Og så hørte jeg. Ok. Keso. Jeg må kjenne i går. Avokado. Alt regn. Jeg må kjenne i går. Vi har busset og leivet. Det var roligt. Syklet imot vind. Ser ni kanskje? Den sykkelvideoen. Sikkert mot dina. Ja, avokado. Gott. Kräftskärtar. Sån här ost här också. Ost här. Det var okej. Så hungrig jag också. Kronärts skogshjärtan. Stogen här va? Så har vi det. Och här har vi det kvar. Så har vi kycklingsbett här. Jag cyklar här och jobbar där. Så sen ska jag hem till Vickis. Ja, okej. Coleslaw har jag också här. Så den här videolog. Sitter ute på min balkong här. Så jäkla svettig. Vackert. Jag äter min sallad här. Snart kommer Emelie och hämtar loppisaker också. Gott. Spille. Fort då. Spille. Fort. Bort. Där. Finns tvättmaskin. Videoblogg. Så gott. Videoblogg mitt i maten. Kladdig visst, så jag ska inte filma det kladdiga. Vänta. Så där. Piccadilly eller någonting. Jag har kräftskärtar och räkor. Jag bara åker. Oj. Ananasbit här efterrätt. Ananas till efterrätt. Videoblogg. Det är det. Kom upp på videofärg också. Det gör det. Bye.